Borbyborg är ju en av de här ungefär 15 järnåldersborgarna på Öland, och på engelska pratar man ju om de här platserna ibland som ringforts. Termen fornborg brukar ofta översättas på engelska med hillforts, men då har man tänkt att den passar inte riktigt den termen på Öland där det mer är plan mark ju. Så att man pratar om ringforts, de är ofta ringformade. Men Borbyborg sticker ut på flera sätt. Dels är det ju faktiskt inte en ring utan en hästskoformad vall. Så det är ju en ringfort som inte är en ring. Och sen ligger den ju precis dikt an landborgskanten som just här i Borby är väldigt markant. Här är det ju inte täckt av sediment sluttningarna, utan här är det ju kanske en 20-30 meter höjdskillnad mellan där vi är nu och marken nedanför här. Så det är ett brant stup här som borgen liksom ansluter mot. Så på det sättet skulle man nästan kunna hävda att Borby är Ölands enda hillfort. Så det är faktiskt det är en väldigt markant och dramatisk plats, och det är faktiskt nära Ölands högsta punkt skulle man väl kunna hävda. Det finns de uppe i Högström som hävdar motsats, men hur som helst här i Borby är vi är ungefär 55 meter över havet, vilket är väldigt högt för att vara på Öland. Och just att den ligger som en hästsko framåt vallen här gör ju att man tänker att den har använt den här branten som en del i sitt försvarsverk då. Men sen är det en del andra observationer på läget i landskapet så att man kan bara fundera lite grann, vad är det här för plats egentligen? Och en sån sak är att längs med landborgskanten så ligger det rätt mycket stora gravar, eller både stora och mindre gravar. Och de är inte undersökta de flesta av dem, men de kan vara både från bronsåldern och järnålder. Så till exempel ett par hundra meter söderut här så ligger Galjerör som är ett stort röse som brukar antas vara från bronsåldern. Och det skulle alltså vara kanske 1000 f.Kr. eller 1500 f.Kr. eller något sånt. Och precis norr om det gravmonumentet så har det dessutom varit en galgbacke. Det är därför det kallas för Galjerör. Det var en avrättningsplats där som användes ända in i mitten av 1800-talet. Som ju också har varit platsen för att den är så exponerad. Så det finns många olika skäl att välja en exponerad plats. Det behöver inte bara vara försvarstekniska skäl. Då kan man ju då föra fram att bronsåldersröset, om det nu är det, är ju också placerat uppe på samma typ av läge, egentligen bara lite söderut, och är ju placerat där för att synas verkligen. Det är ju ett gravmonument som ska synas. Och en sak som vi har upptäckt nu i samband med att vi har börjat göra undersökningar, för vi har ju inte bara börjat sätta spaden i marken och gräva, utan innan har vi ju gjort, dels finns ju den här markradarundersökningen som är gjord innan, men vi har också gjort en sån drönarflygning med LIDAR-sensor, en sån här laserskanning, där vi har fått en detaljerad topografisk modell. Och det vi har upptäckt då, det är att inne i borgen, ungefär i mitten av borgen här, så är det en ganska tydlig rundad förhöjning, en puckel lite grann. Som skulle kunna vara naturlig, men den ser väldigt den ligger precis mitt i borgen och ser väldigt rund ut. Så det är gott nog så, ja, men tänker man kanske kan det vara en utplöjd struktur av någon form av hög eller någonting. Och det intressanta är att tittar man på markradarresultaten så ser man att husgrundarna som finns ligger runt det här. Det finns inga husgrunder där inne i mitten av borgen. Däremot är det lite blurrigt i radarreflektionerna, så det ser ut som att det faktiskt är någon sorts konstruktion i mitten som avviker. Och vi har gjort markkemiska analyser där vi tar jordprover över hela borgen och analyserar grundämnena, och även där så sticker det här området i mitten ut. Och sen finns det då en teckning av Borbyborg från 1634 av Reselius, som tecknar av borgen med sina faktiskt dubbla borgvallar där, eller en borgmur och sen lite mindre vall utanför. Och sen har Reselius tecknat in en kulle i mitten av borgen. Han skriver tyvärr inte vad det är för någonting, men inte utan att man undrar att kan det vara så att det har funnits ett befintligt gravmonument här, en stor hög eller ett röse som då borgen är byggd runt. Och för mig får det en ganska... Det ändrar platsens karaktär om det är så att hela borgen ligger här därför att det är byggd runt ett existerande, kanske då redan betydelsefullt gravmonument. Det förstärker det här monumentala läget som inte bara behöver ha försvarstekniska överväganden att göra. Och det är väl något som går igen i borgarna, kan jag känna, att en insikt som vi börjar få i det här projektet nu är att de här platserna som borgarna är uppförda på är inte jungfruliga när borgarna byggs, utan i många fall så finns det spår av äldre aktiviteter på platsen. När det gäller åldern på Borbyborg så det har man kunnat se i det fyndmaterial som finns. Vi har varit odlat här inne, vilket gör att det har hittats en del saker här i samband med jordbruksarbete. Så att de fynden som finns här, både från jordbruksarbete och faktiskt från en metalldetektorundersökning som gjordes här för 15 år sedan och sånt, så har man en uppfattning om vilka tider det har varit aktivitet här inne. Och då kan man se att det här är en av de borgarna som används både under järnålder och medeltid. Och så är det ju till exempel också med Eketorp och Triberga och Gråborg
och så. Men det är ganska intressant att titta på järnåldersmaterialet. Det är inte fasligt mycket föremål som är från järnålder, men de som går att datera stilmässigt ligger rätt så sent i jämförelse med flera av de andra borgarna. Till exempel finns ett romerskt guldmynt som är ett sånt här solidusmynt, men det är präglat en bit in på 500-talet, så det är några årtionden senare än de allra flesta andra mynten på Öland, eller kanske 50 år senare. Det är präglat någon gång på 520-talet och är dessutom väldigt, väldigt hårt nött. Så det kan ha hamnat i jorden här under vändeltid, som alltså, eller sen folkvandringstid eller vändeltid snarare. Och sen finns det ett annat fynd härifrån, eller rättare sagt fanns ett annat fynd härifrån. Det är så att på 1840-talet så löstes det in en stor privatsamling till Historiska museet i Stockholm, bland annat med väldigt mycket fynd från Öland. Och i förteckningen i den samlingen då, som innehåller tusentals föremål, Ekmans samling kallas den. I förteckningen där så finns det omnämnt ett stort dräktspänne som ska vara hittat i Borbyborg. Och beskrivningen av det spännet visar att det rör sig om ett ryggknappsspänne. Och en del känner kanske igen de här stora praktfulla silverspännen med fyllning från Sandbyborg, som är en typ som kallas för reliefspännen. Och de är från folkvandringstid, slutet av 400, början av 500-talet där. Och ryggknappspännen är liksom nästa generation sådana praktfulla spännen. Så att det ska vi hittat ett sådant ryggknappsspänne här i Borbyborg visar också att det finns aktivitet där under vändeltid snarare än folkvandringstid. Så att det finns indikationer på att vi har aktiviteter som går senare än till exempel det vi har från Träby och Sandbyborg. Men däremot i Eketorp finns det också aktivitet under vändeltid till exempel. Så det är väl en sån sak som gör att det kan vara intressant att fundera över. Är det så att vissa borgar används längre fram i tiden eller kanske byggts längre fram i tiden än andra? Det är ju intressant att fundera över. Borbyborg är en plats där för det första är den ligger väldigt dramatiskt, så att den sticker ut lite grann på det sättet genom att vara placerad precis på Landborgskanten med den här fantastiska utsikten över Mörbylångadalen. Det har varit odlat här inne, vilket gör att det har hittats en del saker här i samband med jordbruksarbete. Så att de fynden som finns här, både från jordbruksarbete och faktiskt från en metalldetektorundersökning som gjordes här för 15 år sedan, så har man en uppfattning om vilka tider det har varit aktivitet här inne. Och då kan man se att det här är en av de borgarna som används både under järnålder och medeltid. Och så är det ju till exempel också med Eketorp och Triberga och Gråborg. Men sen är det en annan sak som gjorde att det blev extra intressant för oss, och det är att det för ungefär 10 år sedan så gjordes det en markradarundersökning här inne av Andreas Wiberg, som är samma person som gjorde markradar i Sandbyborg när det begav sig. Och de resultaten är väldigt intressanta, för att han kunde se att trots att det syns ingenting i topografin här på platsen av bebyggelse, utan det är bara gräs liksom, och det har varit plöjt och så. Men under mark finns det då, som syns i markradar, rester efter ett stort antal husgrunder. Det är mellan 50 och 70 hus eller något sånt där som det finns synliga murrester av. Så vi visste att det fanns bebyggelserester här under marken. Men frågan var ju hur gammalt är det då? Och Andreas Wiberg hade ju då gjort en tolkning som gick ut på att en del av de här husgrunderna är från järnåldern och andra är från medeltid. Och eftersom vi vet i fyndmaterialet att det finns en medeltidsfas här. Så att den här undersökningen som vi gör nu i maj 2025, som pågår här bakom oss här, då har vi lagt ett schakt precis där 2 sådana hus som syns i markradar och där de möts, och där det ena då har föreslagits vara medeltid och den andra järnålder. Och ett av syftena var att se om vi kunde fånga de här båda faserna. Stämmer tolkningen med de olika husnivåerna och så. Vi har ju då tagit upp en yta som är ungefär 55 kvadratmeter och täcker in gavlarna på 2 hus som möts precis då. Och frågeställningen från början handlade ju om de här är från 2 olika skeden, alltså medeltid och järnålder. Och det vi har kunnat se är väl att medan vi visserligen har en del förhållandevis sentida föremål i ploglagret som kan vara medeltid eller kanske lite senare också, så har vi inga bevarade bebyggelserester från den tiden, utan vi kommer ner och vi hittar de här husgavlarna som syns i markradar, men det visar sig att de här gavlarna går in i varandra och de är båda av typisk järnålders skalmurstyp. Alltså det är 2 järnåldershus som sitter ihop kan man säga. Men det vi också kunnat se att det finns flera olika nivåer. Vi har haft yngre saker som ligger ovanpå som förmodligen också är järnålder. Och även nu när vi börjar komma ner under de undre stengolven i de här husen så hittar vi äldre grejer som säkert också är järnålder. Men det verkar finnas ganska lång aktivitet under mellersta och kanske yngre järnålder här då. Och när det gäller fyndmäss, eller vad vi har hittat nu när vi har grävt, vi undersöker ju då bara delar av hus, inga hela byggnader vi gräver ut. Men vi har kunnat se att båda de här byggnaderna som de möts har tydligt brunnit. Vi har ganska mycket brandrester i form av träkolstycken som antagligen hör till takkonstruktioner.
Och även faktiskt i vissa fall stolpar som har burit upp taket som finns kvar stora träkolsstycken av. Och en annan intressant sak som vi hittat i ovanligt stor mängd faktiskt, det är något man nästan aldrig hittar när man gräver, utan det brukar man hitta i jordproverna sen när man liksom vattenfloterar jordprover för att hitta förkornade växtrester. Då kan man om man har tur hitta lite förkornade sädeskorn. Men här i Bålbyborg har vi hittat hundratals förkornade sädeskorn när vi gräver, alltså i sållet hittar vi dem. Och det är sådana mängder så det är väldigt sällan man hittar det i själva grävtillfället. Och det kan ha att göra med såklart att vi är ovanligt uppmärksamma, kanske jag inte skulle tro, men också att vi använder ganska finmaskiga såll här. Och det är en annan sak som visar det också, att vi hittar rätt mycket fiskben som är små tunnformade små kotor som man ofta också kanske missar. Men vi har ju gått igenom en massa jordprover från andra platser, till exempel Träby, och där har vi inte hittat så mycket fiskben. Så att det verkar vara en skillnad i att man käkar mycket fisk här och så alla dessa sädeskorn blir väldigt spännande att gå igenom lite mer i detalj och se vad är det man har odlat här och så. Vi har redan i fält kunnat identifiera skalkorn, men det finns säkert många andra arter här också. Medan fynden från årets grävning helt och hållet domineras av djurben och det finns en del keramik också, så har vi några enstaka grejer som sticker ut lite så här finfynd i föremålsväg. Och flera av dem hittades faktiskt igår. Och vi är ju sista veckan av grävningen. Det tenderar ju att vara så att när grävningen närmar sig slutet och det blir lite extra stressigt, då hittar man de här extra intressanta sakerna. Så igår hittades till exempel en liten glasskärva. Och vid första anblick såg det ut som en buteljbit, men tittade man lite noggrannare på det så såg man att det var en liten vass glasskärva av grönt, lite bubbligt glas. Och så var det en pålagd tråd i kanske 3-4 mm bred tråd på utsidan av det här glaskärlsskärvan. Och det känner man då igen som att det är en skärva av en typ av glasbägare som vi kallar för snartemobägare, som är ganska typisk för sen folkvandringstid, tidig vendeltid i Skandinavien. Det finns förhållandevis gott om dem, men det är ändå ett tydligt högstatusföremål. Så det är ett trevligt litet fynd som är stilmässigt bra att datera och visar också att vi rör oss i en högstatusmiljö, vilket inte är helt oväntat men ändå kul. En annan sak som vi har hittat, dels i ploglaget har vi hittat ett par glaspärlor av en lite annorlunda typ de är vitt ogenomskinligt glas, och det är väl en sån där sak som skulle kunna vara så att de faktiskt är från medeltid, men det kan också vara äldre. Så glaspärlor några stycken, vi har fragment av en liten röd glaspärla som är väldigt snarlik sådana som vi hittat i Träbyborg. Och igår hittade vi också en benpilspets. Och det är lite lustigt, för en benpilspets hittade vi ju i Träbyborg också. Där hade vi benpilspets och vi hade några glaspärlor, och i Träby hittade vi en fingerring i silver också. Och faktum är att här har vi hittat 2 separata fragment av tunna ringar som verkar vara i silver och som skulle kunna vara fingerringar, men de är väldigt tunna i så fall. Så vi har vissa likheter med Träbyborg och stora skillnader också. Mycket mer fynd här i första hand, och sen också mycket mer brandrester här, och det är tydligt brunnit. Det såg vi inte spår av i Träbyborg heller. Medan vi hittar ganska mycket husgrunder här, det är tydligt att det finns rester av byggnader här inne, så är det ju kanske inte troligt att man har bott permanent här inne. Det får ju fortsatta undersökningar visa, men ganska mycket tyder på att borgarna har använts periodvis och kanske vid speciella tillfällen och sånt. Och bebyggelsen där man har bott permanent och haft sitt dagliga liv så att säga finns då i gårdar och byar som inte är befästa. Och det finns ju väldigt många sådana platser runt om på Öland, så att runt borgarna kan man ju ofta identifiera bygder som kanske avståndsmässigt ligger så att de borde kunna höra till borgen då. Och här i Bårby är inget undantag, speciellt liksom uppe på Landborgskanten och lite indraget från Landborgskanten, till exempel i Kastlösa. I Stora Dalby finns det stora bebyggelseområden med stora gravfält och mycket husgrund och sånt. När det gäller längre ner med Mörbylångadalen så har det säkert också funnits bebyggelse här nere samtida, men den är inte synlig ovan mark idag. Man har helt enkelt tagit bort husgrunden när man odlat här, men det finns ju gott om platser både närmare och längre bort där det finns fog anta att det har funnits husgrunder under den här tiden. Så att bebyggelsen har funnits inom några kilometers radie, kan man nog anta de människorna som har nyttjat den här platsen. Men sen är det frågan i vilka syften och när har man nyttjat platsen. Det är ju sånt som undersökningar här skulle kunna hjälpa till att svara på. Vi är inne i de sista skälvande dagarna här nu på vårens utgrävning i Bålbyborg, och vi började den 5 maj och idag är det den 21 maj, så vi har bara 2 dagar kvar att gräva nu. Och det är ett 15-tal studenter från Stockholms universitet som är här och jobbar, och några forskare i projektet också. Så vi har grävt i 3 veckors grävning.
Vi gräver idag och imorgon och sen på fredag som är i övermorgon, då är det dags att fylla igen gropen. Så innan vi är färdiga helt och hållet här nu så kommer vi att fylla igen all jord och sten och lägga tillbaks det översta grästavslaget. Och schaktet är då färdigundersökt, det är tanken. Så att då är det ta tillbaks upp till Stockholm blir det i det här fallet, alla dessa jordprover vi har tagit och alla fynd. Fyndmaterialet kommer gås igenom och rengöras och vägas och mätas, och vi fyller på databasen som vi har nu med information så att vi kan göra ordentliga analyser av fyndspridning och hur de här olika fyndkategorierna fördelar sig i olika lagerföljder och så. Vi har ett par fynd som kommer att kräva lite extra omsorg i form av konservering. Det är ju framförallt metallföremål som man brukar göra det med. Vi har ett par silverföremål till exempel, små saker. Och sen är det ju ett analysarbete i form av, vi ska alltid en rapport av de här grävningarna. Men vi kommer ju också återvända hit i början av höstterminen eller mitten av september för att gräva upp ett nytt schakt en bit bort ifrån det schaktet vi har nu. Så vi kommer att ha undersökt 2 separata ytor inom Bålbyborg, och rapporten som sammanställs sen blir gemensam för båda de schakten. Så att själva rapporten från undersökningar kommer nog vara färdig om ett år ungefär, skulle jag gissa.